Det är lika bra. Ja. Så slipper en bära hela tiden. Ja, det är ju helt så varmt. Det var ju ner här. Ja, här ser man att det finns inga riskjägare till det. Tre åtta. Ja, om 3 meter. Det är klart, här är mer förfall då. Ja, precis. Var kommer den där ifrån? Eller har de varit framstått hela tiden? Oj! Långt ner är det? Jag ser inte. Jag kan se snabbt. Jag ser en stor där. Där. Ja, nu är vi upp här då. Yeah.
räcker ju redan innan man går på väg upp liksom. Precis. Det är en bra vittning där, va? Det är många ljud till massager. Det är många timmar ljust. Fast så länge är det inte mörkt, va? Har du dumma att det är så jävla dimmigt som inte ser? Ja, då hade man haft ett mål i sikte. Precis, nu är det bara, ja, det är likadant i den här vägen. Ja, fan, det är... fan. Jag tror du går runt på baksidan. Ja. Eller går man där? Och där, ja, men där ser det ut att vara... Eller är det bara stund? Thank you.
där. Jag tror att det är gott fram. Ja, så här kan det faktiskt gå åt fel håll. Precis.